God morgon allihopa, välkomna till en ny vlogg. Jag ska till skolan nu och jag tror jag har på mig lite för kalla kläder. Men alltså vädret liksom lurar mig varje dag, jag vet ju inte vad jag ska på. Så nu får det liksom bli där. Det kommer nog också bli lite varmare senare under dagen, får vi hoppas på. Nu ska vi till skolan. Okej hörni, vi har precis haft vår första del av föreläsningen. Om narkotikabrott, vänta, vi fokuserar inte. Ja, jag har ingen fokus just nu. Men vi ska i alla fall tillbaka in. Det är jättestelt. Men jag vloggar till TikTok också, inte bara på min YouTube. Så om ni vill se liksom lite mer. Jag kommer komma in här med kameran över hela jävla klassrummet. Men jag bryr mig inte, I do this for you. Okej, nu har vi precis haft vår föreläsning. Och jag glömde verkligen min mat hemma idag. Vilket är väldigt olyckligt, för jag försöker spara pengar. Men så jag måste köpa mat här. Alltså nu måste jag köpa mat. Men alltså jag tröttnar också på maten som finns här. För det finns inte så mycket att välja på. Det är typ så här, liksom en sallad. Okej, nu köpte jag en burrito. Jag ska prova den och se om den är god. Jag vloggar ju också på min TikTok, så jag multitaskar för er. Okej hörni, vi sitter i Bröd och Salt nu igen. För vi älskar bara det här kaféet. Nej men det är skönt bara att det är nära och så. Och vi orkade inte vara kvar i skolan. Så vi sitter här. Klockan är nu 17.00. Det är så skönt att sitta här, det är soligt och skönt. Och det är bara mysigt att sitta här. Men jag har inte vloggat, vi är inte, alltså det är inte så att vi gjorde någonting, vi kom bara hit och satt oss liksom. Vi tänkte i alla fall sen gå och äta typ sushi eller någonting, eller hur? Ja. Jag tänkte lyxa till det med lite sushi eller burgare. Men vi är kanske mer sugna på sushi, eller? Jag är mer sugna. Ja, och det är fint att sitta där. Ja, okej, hörru, nu har jag verkligen solen i ögonen, så jag vet inte om ni ser så bra. Men solen är verkligen framför mig. Vi har suttit oss här på ett sushi ställe. Gud, det är jättesoligt för oss i alla fall. Vi ska fira, eller ja, jag sa ju innan att vi skulle gå och äta. Vi har suttit oss här, vi har ju så fått vägen på sushi. Och det är jättegod sushi tycker jag. Gottis. Med lite misosoppa. Och det är värsta solen, alltså gud vad är det här? Och det är verkligen rödlök i, vad gott. Jag älskar lök. Vi ska i alla fall avsluta vår dag så här. Det är lilla lördag. Det är faktiskt lilla lördag idag. Alltså hörni, kolla vår mat. Alltså min mun vattnas bara av att titta på det här, helt ärligt. Lite misosoppa med rödlök. Vi tog dumplings, vegetariska dumplings, och så tog vi en sushi med mango, den älskar jag. Och sen så tog vi en, vad heter den andra? Crispy salmon och en mango roll. Så nu ska vi sitta här och äta. God morgon allihopa. Jag har precis fixat mig och jag tänkte byta om och ta ut mina hårrullar för jag ska till skolan. Vi är ju lediga nu för att vi har en inlämning, så vi har ingen skola den här veckan, alltså inga föreläsningar. Så det har varit skönt att jag liksom kunnat tagit en lugn morgon, duschat, lagt in håret i hårrullar, sminkat mig. Så nu ska jag byta om och ta mig till skolan. Jag tänkte nog ha på mig den här jättefina tröjan som jag nyligen köpt från Sara. Med lite glitter och sånt, för det är alltså fortfarande kallt ute. Med shorts, skinnshorts och strumpbyxor då. Jag tycker den är jättefin och jättemysig. Det kanske är lite mycket till skolan, men sen har jag brytt mig liksom. Den är jättefin, den liksom glittrar och fjädrar och så. Okej hörni, jag har klätt på mig nu och jag ska dra till skolan. Jag har även spelat in en Get Dressed With Me och jag tänkte vlogga på TikTok idag också. Så det är det jag har suttit och gjort nu. Spelat in lite, för att man måste passa på när man precis, alltså jag passar ju alltid på att spela in mina videos den dagen jag duschar mitt hår. För det är då jag känner mig som finast liksom. Annars spelar jag typ aldrig in videos, det är bara när jag duschar mitt hår. Så man måste passa på. Mitt hår är verkligen bara fint. Ja, älskling, vad är det? Mitt hår är verkligen bara fint den dagen jag duschar. Då är det liksom volymöst, glansigt, allt möjligt. Men sen dagen efter, då blir det verkligen, ja, fult igen. God morgon, vloggen. Jag ska till skolan nu. Så jag tänkte att jag skulle vlogga idag. Klockan är 7:15. Och jag är på väg till skolan. Så
Så jag tänkte att ni skulle få hänga med idag. Okej, hörni, jag är i skolan nu. Cornelia är också här med mig. Okej, hörni, jag är framme i skolan nu. Jag har ju då inte gjort duggan i skatterätt. Så jag ska göra det nu. Annars har ju vi straffrätt just nu. Men innan vi gör duggan måste jag lägga på lite läppprodukt. Alltså, det är liksom det riktiga här. Jag skojar ju såklart. Jag är inte seriös. Efter duggan ska jag nog antingen sitta kvar eller gå och sätta mig på något café. För att jag har ju knappt börjat med Orpheum eftersom att, ja. Men det hinner jag. Jag vill bli klar med den till, idag är det torsdag, fredag. Jag vill försöka bli klar imorgon kväll typ, ish. Ja, ish, något sånt. Och sen så kan man, jag får när ska jag annars hinna bli klar? Mm. Det är ju liksom now or never. Nu när jag sitter och pluggat och jag har köpt mat från 7-11. För det var så här, om jag skulle tagit med mig mat idag då hade det behövt alltså stå i väskan när jag har dugga och sånt. Jag hade inte åkt. Jag tog jättemycket mat nu för klockan är ganska tidigt fortfarande. Och jag ville liksom inte köpa mat två gånger. Ser ni, den är helt full. Så istället för att köpa mat två gånger så tog jag jättemycket mat som jag kan spara till sen typ. Tänkte jag. Klockan är 11. Och ja, vi ska vara kvar här. Länge tänkte jag. Och det är jättevarmt och skönt idag så man mår. Och så skitbra. Hörrni, nu har jag suttit här. Nu ska vi äta lite glass här vid oss. Vi är hemma från skolan och vi tänkte äta lite. Nu ska vi beställa lite glass. Okej, jag kom hem till en sak som jag har beställt från IKEA. Och det är ett stort, eller en stor whiteboard-tavla. Jag ska gå in och öppna den nu så får ni se vad jag menar. Det är pasta där bak som håller på och kokar. Och Toulouse som låter. Men jag köpte då en jättestor whiteboard-tavla. För det kommer nog vara så användbart. Speciellt när man pluggar så mycket och jag är så typ arg på mig själv att jag inte har köpt en sån här tidigare. För det hade verkligen hjälpt, ni som går på SU ni vet, det hade verkligen hjälpt när man hade liksom CC:n och mycket beräkningar och skatterätten och ja, ni fattar. Så nu kanske det är lite så här onödigt att jag har köpt den, men jag tänker det är ändå 2,5 år kvar minst i alla fall. Så jag tänker det är bättre sent än aldrig. Eller hur, Toulouse? Han älskar att lukta på nya saker.